Hej och välkomna till den lite fördjupande filmen om KBTI, KBT mot insomni. Jag kommer att prata om det som kortfilmen tog upp, nämligen inte så mycket om psykoedukation, för det är ju bara det är, fakta om sömn och KBT. Men jag kommer att prata om utsättning av sömnmedicin, sömnhygien, lite om avslappning. Jag kommer att berätta om sömnrestriktion, stimuluskontroll och kognitiv terapi lite utförligare än i förra filmen. Då kör vi! Utsättning av sömnmediciner. Ja, varför ska man använda det i en KBT-behandling? Jo, därför att sömnmediciner som vi har pratat om i tidigare filmer, det är en korttidslösning. Det fungerar ofta otillfredsställande och det har biverkningar och många av dem en tillvänjningseffekt också. Och det är inte en rekommenderad lösning på lång sikt helt enkelt. Och patienterna vill inte ta sömnmediciner i många fall, i de flesta fall. Hur ska man göra då? Jo, vi rekommenderar att man antingen slutar cold turkey, alltså direkt, eller att man stabiliserar en daglig dos och då ska man välja den lägsta dagliga dos man kan tänka sig. Särskilt om man har zolpidem eller zopiclon som ju är beroendeframkallande. Och så ska man trappa ner det stegvis och då kan man till exempel halvera dosen varje vecka eller varannan vecka. Och här brukar vi rekommendera att man samråder med sin förskrivande läkare. Och det här handlar ju både om ett fysiologiskt beroende och rebound-effekter som kan komma, men också ett psykologiskt beroende, att man tycker det känns läskigt att sluta med sömnmediciner även om man inte har varit nöjd med dem. Och här så brukar vi rekommendera att man börjar trappa ner när man har hållit på med sin KBT-behandling i några veckor så att sömnen har börjat ordna sig så man har något annat som funkar istället för den här medicinen eller tryggheten som medicinen kanske har gett en känsla av. Och att halvera dos kan man göra väldigt länge. Man kan ta en halv tablett, man kanske börjar med en halv tablett till och med. Och sen tar man en kvarts tablett efter 1 till 2 veckor och sen så tar man en åttondels tablett. Och sen när det börjar bli svårt att dela tabletten, och då mortlar man den och så fuktar man fingertoppen och stoppar ner och slickar av det. Och då brukar patienterna vid det laget, även de som är mest oroliga för att sluta med sömnmedicin, brukar känna att det här kan ju inte ha någon effekt, det kan jag sluta med. Det är därför vi rekommenderar det. Om man tar sömnmedicinen vid behov och kanske inte vill gå upp och stabilisera daglig dos, och det kan ju vara någonting som läkaren också säger att du ska inte göra det. Man har en hög dos av zolpidem eller zopiclon och det finns en risk för beroende eller det finns en liten sån problematik. Då kan man stabilisera en dos som är regelbunden men mer sällan. Till exempel en dos som är att man tar var tredje dag vid samma tid, samma dos. Så att man kan få den här regelbundenheten och utvärdera vad av det som händer med min sömn kan hänga ihop med sömnmedicinen och vad kan hänga ihop med någonting annat. Så en förutsägbarhet och stabilitet är bra oavsett om man går upp i daglig dos eller inte. Och så ska man förbereda patienten på att det kan bli negativa effekter, rebound-effekter av det här. Och så förstås då som jag sa att man ska kombinera det med behandlingsinterventioner så att man har någonting annat som hjälper en med sömnen istället för sömnmedicinen. Då går vi vidare till sömnhygien. Vad är det då? Jo, det handlar om att förbättra förutsättningarna för sömn och det är ingenting som har någon evidens i sig själv för insomni. Men man brukar dela in dem i miljöfaktorer eller yttre faktorer. Och det är det här klassiska. Att man ska ha svalt och mörkt i rummet och att det gärna ska vara tyst. Att man inte ska använda TV eller dator i rummet. Egentligen man ska inte göra någonting annat i sängen än att sova eller ha sex om man blir avslappnad av att ha sex. Annars får man ha det någon annanstans också. Och livsstilsfaktorer eller inre sömnhygien. Då handlar det om att inte dricka för mycket kaffe. Inte dricka för mycket kaffe sent på dagen. Eller andra koffeinhaltiga drycker som te och läsk av olika slag som ni vet innehåller koffein. Nikotin är inte heller bra att inta innan man ska sova. Och sen så gäller det förstås att ha regelbundna måltider och motionera och så vidare. Allt det här som mormor sa till en, det gäller också när man ska sova gott. Och alkohol är kanske den sömnhygienfaktor som inte alla insomniker redan känner till. Därför att det finns något som heter sängfösare och det är så att alkohol kan göra att man har lättare att somna på kvällen.
Så det kan kännas bra, men sen är det alkohol störande för sömnen under natten och gör gärna att man vaknar under natten eller vaknar för tidigt på morgonen. Så att det behöver man informera folk om att det är inte lämpligt. Avspänning kan vara bra. Fysiologisk avspänning kan vara till exempel progressiv avslappning eller vilken avslappningsmetod som helst som går att hitta på nätet. Mental avslappning, då handlar det om att flytta aktiviteten i hjärnan. Det går inte att sluta tänka. Men ofta när man inte kan sova så har man en väldig aktivitet i de frontala loberna med de exekutiva funktionerna. Planerar och tänker på olika saker. Ibland kan det vara oro och jobbigt och ibland kan det vara roliga saker som ändå stör sömnen. Och då ska man försöka flytta aktiviteten från frontalloberna till andra delar av hjärnan som lättare gör att man kan somna. Och då kan det vara visualisering eller meditation, räkna får, sådana saker som man behöver koncentrera sig på men inte behöver tänka kring kan man säga. Och sen det här med att hjälpa dygnsrytmen, det är det som är huvuddelen av KBT mot insomni. Jag brukar kalla det för 17-7-regeln som är grunden här. Nämligen att om du brukar sova 7 timmar på natten och det är det du behöver och är van vid och mår bra. Då behöver du vara vaken 17 timmar innan du blir sömnig. Du måste bygga upp ett sömntryck under dagen för att kunna sova. Man kan kalla det för 18-6-regeln eller 16-8-regeln också beroende på hur länge man tycker att man vill sova. Så det är liksom grunden i sömn att du måste ha en dygnsrytm, du måste ha varit vaken ett tag innan du kan sova. Det är bra att få dagsljus och att vara aktiv under dagen. Och sömnrestriktion, stimuluskontroll, schemalagd sömn kommer jag vidare in på nu. Sömnrestriktion handlar om att skapa ett sömnunderskott och en regelbundenhet för sömnen. Då använder man sig av sömndagbok som jag visade i en tidigare film för att få fram hur mycket sover jag i snitt ungefär per natt under en vecka eller 2 veckor. Och sen så bestämmer man en fast uppstigningstid som man kan hålla både på vardag och helg helst. Eller bara 7 med någon halvtimme på helgen. Och så får man gå och lägga sig x timmar före uppstigningstid. Det vill säga om du har sovit i snitt 6 timmar under en vecka. Och du ska gå upp klockan 7. Och då får du gå och lägga dig klockan 1. Så att du har bara så mycket tid i sängen som du har sovit i snitt veckan innan. Och så ska man kombinera det med stimuluskontroll som jag kommer till sen. Och när man gör det här och om man har en sömneffektivitet på mer än 85% så får man gå och lägga sig en kvart tidigare. Och sömneffektivitet det är alltså om du tar tiden du sover och dividerar det med tiden du ligger i sängen så får du din sömneffektivitet. Alltså du sover 85% av tiden du ligger i sängen. Om du har mer än 85% då får du gå och lägga dig lite tidigare. Och så kan du få hålla på så och öka sovtiden veckovis 15 minuter. Om du har en sömneffektivitet som är lägre än 80% då får du gå och lägga dig senare. Och är det ungefär 80-85 så är det ofta lagom att stanna. Då har du förmodligen en lagom sömntid. Och så gäller det att avstå från att ta tupplurar under den här tiden. Som man jobbar med sömnrestriktion. Sen finns det ju de som behöver ta tupplurar eller kan ta tupplurar och liksom kan ha det som en livsstil. Då är det inga problem med tupplurar. Men om man vill få en lång och god nattsömn, då ska man avstå från tupplurar. Och måste man ta tupplurar, man kanske är sjuk eller så, då ska man försöka göra det regelbundet, inte för länge och senast klockan 3 på dagen och samma tid varje dag. Så att det blir en regelbundenhet i det. Eftersom dagsömn motsvarar ungefär 4 gånger så lång tid på natten, så att om du sover 20 minuter så motsvarar det 80 minuter nattsömn. Så att det tar väldigt mycket av nattsömnen om du sover på dagen. Kort och kul om sömnrestriktion. Stimuluskontroll då? Jo, det handlar om att inte förknippa sängen med oro och sömnlöshet. Och det betyder att man bara ska sova och möjligen ha sex i sängen. Och om man inte kan ha somnat på ungefär 20 minuter så ska man gå upp. Och då behöver man inte titta på klockan för då kan man gärna bli lite orolig. Och hålla koll på klockan hela tiden utan man känner efter om det är ungefär 20 minuter. Och så gör man någonting stillsamt en stund, max 20 minuter i dålig belysning. Kanske läser en tråkig tidning. Och sen så går man och lägger sig igen och så provar man och så kör man det här tills man somnar helt enkelt. Och man ska fortsätta kliva upp samma tid varje morgon och köra sin sömnrestriktion. Så att man får en regelbundenhet och en naturlig trötthet på kvällen.
Schemalagd sömn då, vad är det? Ja, men det är som en light-version av sömnrestriktion kan man säga. För de som inte kan eller vill eller behöver göra sömnrestriktion. Det handlar om att skapa en regelbundenhet. Så om man har insomni och väldigt oregelbundna sovvanor, då kan det här räcka. Då ska man hålla samma tider. Man till exempel går och lägger sig klockan 11 och går upp 6:30 och så gör man det varje dag och på helgerna tills man märker att det har effekt. Och om det inte funkar, om man fortfarande vaknar eller inte kan somna, då kan man minska sömnfönstret, så som sömnrestriktion fast tvärtom. Så att man går och lägger sig lite senare och ser om det hjälper. Så det här är en lite lindrigare variant av sömnrestriktion. Det gäller ju att då inte ha för lång tid i sängen, så att du ska inte gå och lägga dig 9 och gå upp 7 liksom. Det kommer inte att funka, utan man försöker ligga i sängen så lång tid som man tror att man behöver sova helt enkelt. Men inte lika effektivt som sömnrestriktion. Kognitiv terapi då, sista grejen. Det handlar om att ifrågasätta dysfunktionella tolkningar av sömnen och sömnighet och sömnproblem. Och korrigera olika myter om huruvida man är trött eller sömnig. Trött kan man vara av många olika skäl, men sömnig är man om man inte har sovit. Man kan ha orealistiska förväntningar på sömnen, att man tror att man måste sova 9 timmar, men i själva verket kanske det räcker med 7. Man kan ha en felaktig uppfattning om varför man sover dåligt eller hur illa det egentligen är om man inte har fått sova. Hur illa funkar man egentligen på dagen? Då jobbar man med att ifrågasätta de tankarna och göra beteendeexperiment för att kolla vad som egentligen gäller så att man kan minska oron kring sömnen. Och det var det jag hade om KBT vid insomni. Välkomna till nästa film.